So you had to change schools every couple months. Yeah, I would change schools 2-3 times a year, and that was probably the roughest part. Bad I was at school, like, and no matter how low my grades might have been. De säger jag mister hodet dött i spillet. De säger jag jag klarar att ödelägga för mig själv och alla andra. Kanske det har varit tid att vandra, på tid att skjuta och klandra alla andra. För att det klart att göra ting värre och att det aldrig klart det. Sitter här på knä och ber fjärna alla gamla minnen. Tack och farväl till allt och alla.